Radio Mises 24 avsnittet. Idag sänder vi direkt från Visby. Det är Almedalsvecka och det kan vi för allt i världen inte missa. I det avsnittet kommer vi att intervjua tunga politiska ledare från hela det svenska politiska spektrat. Från vänsterinner till vänsterytter. Vi kommer ställa dem mot väggen för att få veta deras ståndpunkt i avgörande frågor som feminism, valnazism, rasism, fascism och självklart HBTQ, LOL, VTF-frågor. Dessutom kommer vi ta reda på vad de vill göra åt klyftorna i samhället. Och efter dagens avsnitt kommer ni att vara väl förberedda för att kunna göra ett informerat partival i september och bidra till den demokratiska utvecklingen av landet. Klaus, jag tror det var fel intro. Jaha. Ja, jag tror att det där var intro till våran hemliga statssponsrade podcast där vi ska lära folk att bli duktiga demokrater. Okej, jag måste blanda ihop grejerna. Nej. Nej, det är inget att vi fortsätter ändå. Ja. Hej Klaus. Hej Hans. Ja. Ja, det var lite rätt i alla fall. Vi ska ju prata om klyftor idag. Mm. Det har hänt så mycket annat som vi kanske ska prata om innan. Dumstruten är sprängfull idag. Ja, men innan dumstruten tänkte jag något annat. Vi får se. Det var ju, finns ju folk som har föreslagit att vi ska segmentera upp podcasten lite mer. Okej. Och då tänkte jag att en podcast som ändå heter Radio Mises, så måste vi nästan ha ett avsnitt som heter Veckans Mises. Så jag tycker vi testar det. Ja, prova det. Mm, vi provar det. Då tänkte jag rekommendera ett kapitel som folk kan läsa. Nämligen kapitel 8 i Mises bok Omnipotent Government. Den är ganska lämplig med tanke på förra podcasten. Antingen kan man läsa den på engelska Mises.org eller så kan man köpa en kopia av, ska se här, Medelvägens motståndare. Texter i urval av Kurt Wickman. Det hittade jag faktiskt på en pocketbutik. Det är alltså Mises texter i urval, utgiven på Timbro 2012. Och det här är en av dem som finns med. Kapitlet heter Antisemitism och rasism. Det är alltså Mises som skriver i sin Omnipotent Government. Och har en lite, ja vad ska man säga, han har en ganska intressant syn på vad antisemitismen kom ifrån och vad den innebar under andra världskriget. Han såg det som ett uttryck för interventionism, som vanligt. Folk ville ha en anledning att diskriminera mot judiska köpen, judiska läkare, judiska allting. Det rörde sig alltså om den staten som visade sin vanliga fula nuna och gav folk möjlighet att, att lagligt diskriminera mot folkgrupper och knuffa ut dem från marknaden. Det var Mises syn, den är lite annorlunda än de flesta man hör. Men vi rekommenderar alltså att folk tar en kik i. Alla har naturligtvis en kopia av Omnipotent Government. Annat vore ju dåligt. Ja, annars har man ju sin dator. Det är ju lätt fixat nu. Ja. Är det, väl, den är en väldigt bra det finns mycket böcker på Mises.org, ska vi säga. Mm. Och det finns många som är ljudböcker också. Jag som är halvt analfabet tycker att det är rätt skönt att lyssna på böcker. Man är ute och påtar i trädgården och fixar med sina tomater och sånt där. Ja, det finns en hel del. Det finns nog nästan mer material än man kan klara av att ta sig igenom. Mm. Noel, Omnipotent Government, kapitel 8 har vi läst och tycker är bra. En intressant reflektion som jag gjorde när jag läste det här var likheten mellan... Han talar lite om likheten mellan de olika ideologierna som förekom i Europa slutet av 30-talet. Framförallt då den ryska kommunismen och den tyska nazismen. Och en sak som de har väldigt mycket gemensamt är att båda ideologierna avskyr kapitalism och frihandel. De avskyr liberalism. Och det tycks som att väldigt många ideologier som slutar i massmord tycker illa om det här med liberalism och frihet. Vilket kanske säger sig självt i och för sig, men... Jag såg faktiskt, när du säger det, så såg jag ett mycket intressant YouTube-klipp med Hans Hermann Hoppe. Han pratar om Hitlers ekonomi. Jaha. Och ja, nu får jag naturligtvis en nazistpoäng när jag säger det här då, men ja. Men han gör en väldigt intressant jämförelse mellan den amerikanska politiken som fördes
och den tyska. Han menar att den tyska faktiskt var betydligt mer liberal, ekonomiskt liberal, än den amerikanska under samma tid. Och, ja, det var ju väldigt kort avstickare här. Den amerikanska ekonomin under, nu pratar vi under Roosevelt och tidigare under, inte Truman utan presidentinna Roosevelt. Nu står det still i huvudet. Just det. Ja, det ska vi kunna, men det, ja, det trillar ner snart. Ja, i vilket fall. Det var ju då man började införa program för kartellisering av både arbetsmarknaden och företagsmarknaden. Det var en fruktansvärd korporatism. Samarbete med facken då, man skulle planera hela arbetsmarknaden i USA. Roosevelt genomförde ju The New Deal som det hette, men det var ju en fruktansvärd mängd byråer och planeringskommittéer som skulle komma fram till hur mycket, vilka företag skulle få producera hur mycket, och det skulle vara tillstånd hit och det skulle vara regleringar dit. Och USAs ekonomi, den största anledningen till att den stora depressionen tycktes aldrig ta slut, var ju att man hade ju fått planeringsdille precis. Man var ju inspirerad av naturligtvis av kommunisterna och det här med femårsplaner och så vidare. Och det gällde även i USA, det är kanske inte så många som vet. Sen gick det inte fullt lika långt som i Sovjet, men kanske längre än gick i Tyskland bitvis. Ja, man slapp i alla fall kannibalismen och massmorden på hemmaplan. Så att, den biten klarar man sig undan i alla fall. Men ekonomin var ju i sank. Och där menar då Hoppe på det här YouTube-föreläsningen att Hitlers ekonomi var mer liberal och var därför den återhämtade sig mycket snabbare. Ja, det är bra fråga. Initialt så måste det nästan ha varit det. Det sägs ju att det man får läsa i historieböckerna att Hitler byggde upp den tyska ekonomin igen genom krigsindustri. Men om den krigsindustrin inte gick till vapenexport så de hade råd att köpa något annat, utan bara gick upp åt till att bygga den tyska armén, så kommer väl inte ekonomin på stort tjäna någonting mer än att man får en herrans massa vapen. Nej, det var ju inte på ett krigsekonomi som man byggde upp ekonomin. Eller på krigsverksamhet, för det var ju innan krig. Ja, så att jag köper inte riktigt den förklaringen att Hitler räddade ekonomin genom att rusta för krig. Jag köper inte den förklaringen riktigt någonstans, för att om du rustar för krig så producerar du vapen, inte välfärd i största allmänhet. Nej, men ja, någon får gräva i det där också. Hoover heter han. Sen vet vi ju att det gick ju åt pepparn där också. Byråkratiseringen slog ju till efter ett tag. Och det skulle naturligtvis styras till höger och vänster och sådär. Ja, men sen när det blev krig så blev det ju total kommandoekonomi av alltihop. Där har ju Mises fält en väldigt intressant reflektion också. Och kommer fram till att särskilt i krigstid så är det viktigt med en fri ekonomi om du ska kunna bibehålla någon form av fungerande samhälle samtidigt som du bedriver krig. Kan det ha varit inför första världskriget han reflekterar över det här? Nej, det måste ha varit senare. Det kan nog ha varit andra. Men han var emot den så kallade krigssocialismen och sa att det kommer bara göra saker än värre. För att inte nog med att stora delar av resurserna går till kriget, ni kommer även förstöra det som är kvar av ekonomin genom central planering och prisfixering och så vidare, som många vill göra under krigen för att skydda ekonomin. Ja, och det där hänger ju kvar lång tid efteråt. En sån sak som i USA då, att arbetsgivaren ofta är den som är ansvarig som arbetsgivare för din anställdas försäkringar, sjukvårdsförsäkringar och sånt. Och det är ju en kvarleva från kriget när man inte fick höja lönerna längre va. De hade ju priskontroll på löner, så du hade maxlöner. Och då kunde arbetsgivarna hitta på andra sätt att locka arbetskraft och började införa, bjuda på försäkringar och sådana saker. Och till slut så blev det där lag. Och nu blir man inte ha med det. Och i Sverige har vi många liknande grejer som är kvar också sedan krigstiden. Där med hyresregleringar och sådana saker. Det är ju de där krigspåhitt. Så det där lider vi av än idag. Ja, dåligheter gör långsamt. Ja, de gör ju det. Ja. Väldigt svårt för bort. Jo, vi skulle säga att det var Hoover som var före Roosevelt. Just ja. Herbert Hoover, ja. Japp. Ja, det var en kort diskurs. Och en rekommendation om ett Mises-kapitel. Vi ska försöka återkomma med ett sånt varje gång, tänkte jag. Ja, dumstruten då.
som vanligt. Jag vet inte vad man ska göra. Det är... vad man ska börja. Ibland känner jag bara för att hoppa över alltihopa, ska ju sägas. Alltså det är... ja. Vi kan väl börja lite med politik. Vi kan hoppa lite vilt här. Det är ju Almedalsveckan, vilket är... ja, hur ska man beskriva Almedalsveckan? Någon slags orgie, skulle jag vilja säga. Ja, det är väldigt mycket bombastiska politiska uttalanden. De ska turas om och stå på en scen och förklara varför de vet vad som är rätt för alla andra och så vidare. Göran Hägglund gjorde tydligen succé och körde lite stand-up där. Jaså? Ja, han beskrev Sverige som en trädgård och sa att vänstern ville dra av rötterna, rotavdrag. Okay. Ja, nej, jag förstod inte riktigt vad hela handlade om heller. Och drog lite skämt om betonghäckar och så vidare. Det var någon som hade löst problemet med skolan nu. Det skulle vara idrott varje dag. Det ska lösas. Ja, men det var Hägglund också. Det var Hägglund, ja. Okay. Alla elever behöver idrott varje dag. Så klarar vi matematiken. Just det, och matematik är det viktigaste som finns. Ja. Osäkert varför, men i det här landet så ska man ju läsa litteraturvetenskap för att bli snickare. Mm. För annars... nej, men nej, det är klart att matematik är viktigt, men kanske för, ja, ska säga 5% av befolkningen, max. Ja. Grundläggande matematik, räkna plus och minus, behöver alla kunna. Ja, visst. Men kunna räkna integralekvationer, det kan inte ens jag. Jag somnade när jag skulle läsa integralekvationer. Skäms jag för än idag. Mm. Nej, så nej, att, det är någon slags politisk orgie där borta. Jag vet inte. Det är inte min grej. Ja. Skulle vara här... dåligt med vad det. Vad sa du? Jag skulle vara oerhört dåligt med vad där borta. Ja, jo, det är... jag tänkte säga, det är säkert fler som gör det, men det kanske inte är fler som gör det. Nåväl, det blir ju politiska uttalanden till höger och vänster, och en av dem, ett av de partier som gör lite annorlunda politiska uttalanden är ju faktiskt Sverigedemokraterna. Nu ska vi prata om dem igen. Någonting som de flesta kanske inte bryr sig mycket om är att Sverigedemokraterna är enda partiet som vill att vi ska sänka gränsen för när man får göra abort, när det är lagligt, alltså när det räknas, ett foster räknas som ett barn. Mm. Och det här får de ju fruktansvärt mycket kritik för. Men en seniorprofessor har kommit fram till att de har fel. Och jag undrar alltid hur de kommer fram till sån här. Jag ska citera lite. Citat: ett foster kan bli medvetet först efter vecka 23 om det råkar födas. Innan dess saknar fostret själ och då bör abort accepteras, säger seniorprofessorn Hugo Lagercrantz vid Astrid Lindgrens barnsjukhus. Och då undrar jag, hur han kommer fram till att fostret inte har en själ? Jag menar, oavsett om han har rätt eller inte, hur löste han det här? Ja, han sökte väl anslag i vanlig ordning, och så med hjälp av skattefinansierad vetenskap kom han fram till detta enastående faktum. Ja, vad skrev han i ansökan? Önskas gudomlig syn för 10 minuter så kan man besluta om ett foster har själ eller inte. Så att det är alltså så lyckosamt att det genom politiska beslut så har satt en abortgräns i Sverige som exakt överensstämmer då med datumet när fostret får själ. Och denna gräns får inte ruckas. Nej, det måste ju vara något sånt. Vi har med politiska dekret beslutat när människan får en själ. Det var väl duktigt av oss. Ett av mänsklighetens svåraste problem är just lösta av denna seniorprofessor. Jag vet inte vad en seniorprofessor är, om det är en finare typ av professor eller om det är en gammal och gaggig professor. Det är svårt att avgöra. Fantastiskt. Sverige är fantastiskt. Ja. Nej, det där med abort är ju... abort är ju faktiskt en av de kvarvarande libertarianska problemen som jag kan hävda att ingen riktigt på ett tillfredsställande sätt har löst. Det handlar ju om... om vi tar bort alla personliga preferenser och vad vi själva tycker, så handlar det om... ja, egentligen så handlar det om när ett foster blir ett barn. Och vissa gör det jätteenkelt för sig och säger att det sker på direkten. Och även av den synen så måste abort naturligtvis vara otillåtet, för då är det ju mord. Men det är inte alla som håller med om det här. Och det är inte riktigt alla som håller med om vad man ska göra i de situationer när hur ska jag uttrycka det här? När modern inte vill eller klarar av att behålla fostret, men du kan inte ta ut fostret ur modern och det ändå överlever. Jag menar, om ett foster överlever att födas, då borde abort också vara olagligt, kan jag tycka. Det här går tillbaka till det som Walter Block har kallat evictionism.
Det vill säga att man kan omöjligen abortera ett foster som skulle överleva födsel, utan det är mord. Nu tycker jag, hela frågeställningen tycker jag är ganska gräslig, att sitta och hålla på att abortera ofödda barn är en styggelse tycker jag. Sen kan naturligtvis finnas fall där man måste, där det är fara för moderns liv eller så vidare, men de fallen är ju inte särskilt många tyvärr, utan tråkig statistik, det utförs mellan 35 och 38 000 aborter i Sverige årligen. Och vi är ändå, ligger ganska lågt. Sverige är väl ändå en av de världsledande även i det här området, va? Tror jag. Ja, det finns ju, landet i öster, i Ryssland, ligger ju på ett antal miljoner varje år. Ja, men per capita, om vi tar det här. Per capita så ligger vi, ja, vi ligger ju inte, i bottenskiktet ligger vi de katolska länderna tror jag. Vi ligger väl relativt högt, men USA ligger ju fruktansvärt högt också. Men jag tror inte att Sverige ligger högre. Det skulle inte förvåna mig. Det är som sagt, det är ju i Sverige en fjärdedel av alla tilltänkta barn aborteras. Det är ganska mycket. Ja, det här är en sån här fråga där det är svårt att säga att ja visst, du får inte göra en medicinsk procedur på din egen kropp. Nej, det är ju svårt att säga. Det kan man ju inte säga. Däremot så är frågan när innefattar abortmord? Och det här är en fråga som är svårdefinierbar just för att det finns väl ingen tydlig gräns. Jag tycker ju att det enda rimliga är att undvika det i absolut möjligaste mån alltid. Så slipper man sätta sig i de här bryderierna. Ja. Men ja, det är ingen blir glad av att tala om abort. Men det finns enstaka politiska partier som gör det ibland. Kristdemokraterna har det gjort någon gång, men Kristdemokraterna är ju som en våt trasa nu för tiden, så att ja, de vill ju bara ha sina platser kvar i riksdagen. De är villiga att sälja ut det mesta, skulle jag tro. Ja, det är klart. De går väl till och med i Pride-tåget nu för tiden. Jo, det tror jag någonting är. Det gör ju andra sedan resten av Sverige också, så att de är, ja. Nåväl. Nej, det är en svår libertariansk fråga. Är det våld eller det inte våld? Jag kan inte säga att jag kan. Är det våld eller inte? Ja, någon form av våld är det, men ja. Nej, jag vet inte. Vi får återkomma när jag har ett bättre svar, tror jag. Ja. Ha. Guldbrytning, Klaus. Är det något du har ägnat dig åt? Nej. Inte det? Nej. Jag lägger alla mina resurser på vård, skola och omsorg. Jag bryter inte guld. Det var bra, för att Feministiskt initiativ vill stoppa guldbrytningen, för den är manligt kodad. Alltså dessa idioter, vad ska vi göra med dem där? Va? Ja, vi ska nog inte göra så mycket alls. De ska nog få göra bort det själva, tror jag. Jag hoppas. Nej, det är alltså en artikel där vi har läst där två företrädare för FIs Umeå-sektion, Umeå-falang. För att de går på Umeå universitet också. Det gör de garanterat. Det är två yngre förmågor här som har skrivit att vi måste stoppa guldbrytning och lägga pengar på skola, vård och omsorg istället. Jag undrar hur de kom fram till det här. Varför just guldbrytningen? Jo, men de har ett argument för det, va? För guld ligger bara dammar på hyllorna. Det är overksam materia. Och därmed slösaktigt. Det betyder alltså att jag ska inte få med mina egna resurser välja att bryta guld. Jag ska inte få köpa guld, för det slösar i. I förlängningen betyder att jag ska inte få lägga mina resurser på att bryta guld. I förlängningen betyder att jag ska inte få lägga min tid på att bryta guld. Jag ska alltså du får inte gå ut och bryta guld. Nej, jag ska alltså lägga min tid på att, ja, vet jag. Bygga ett dagis, ja. Men allt annat som inte är så, som det heter, nödvändigt. Flaskskeppsbygge, frimärkssamling, skogspromenader. Ska det också avskattas då? Det är en klassisk kommunistisk världsbild de har. Eller fascistisk för en del också. Där samhället är någon form av organism som ska styras centralt. Och det där med frihet, det är bara någonting som folk felanvänder. Det är ju naturligtvis så att vi politiska dekret ska besluta produktionen, för det har ju alltid slutat så bra. Ja, det funkar ju så bra varje gång. Ja. Sen, nej, det är ju att den här typen av överdrivet löjliga förslag dyker upp nu ska vi inte vara förvånade över. Det kommer nog hagla sådana.
just vad gäller Feministiskt initiativ och till viss del de andra vänsterpartierna. Det brukar bli så inför valet att vad de egentligen vill brukar dyka upp i media. Vad gäller Feministiskt initiativ så var det väl någon som, jag tror att det var det LUF, Liberala ungdomsförbundet, eller någon som hade gjort en överslagsberäkning på vad det skulle kosta. Deras politik skulle kosta ungefär halva statsbudgeten i förluster. 500 miljarder. 500 miljarder per år. Vi vill ju också gärna ta bort halva statsbudgeten, men vi vill ju ge tillbaka den till de som faktiskt har tjänat in den. Det vill inte FI. Nej, precis. Cornucopia, Lars Wildräng, har ju tittat på den kalkylen och sagt att det där var ju underkant. De där 500 miljarderna. Ja, du får ju följdeffekter naturligtvis. Han skrev så här: man räknar inte in kostnaden för tusentals nedlagda jordbruk och tillhörande import av kött och mjölk, vilket landar på miljarder i kostnader som åker ut i landet i form av import av vanskötta och antibiotika indirekta djur, kött och mjölk. Indirekt kostnad i form av ökad antibiotikaresistens som nedläggningen av svensk jordbruk innebär är inte heller med. Antibiotikaresistenta infektioner, fullständigt skiter i de patriarkala strukturerna, normkritik och att kön är en social konstruktion. De blir fler när svenskt jordbruk läggs ner. LOF har inte heller angett vad kostnaden blir för massiva satsningar på internationellt våldsförebyggande arbete istället för försvar. Svenska genusoperatörer ska skickas ut och prata ISIS till rätta. Bara kostnaden för hemtransporten av genusoperatörernas döda kroppar kommer att kosta miljontals kronor. Jag gillar ordet genusoperatör. Nej, vi gillar ju att läsa Lars Wildräng, Cornucopia. Han tenderar att dra såna här politiska dumheter till sin spets och dra följdeffekter. Och just det här med jordbruk är ju inte bara Feministiskt initiativ som tycker om att lägga förslag som skulle mörda. Även Miljöpartiet vill ju mörda svensk jordbruk genom att införa så mycket regleringar och krav så att ingen har råd att bedriva jordbruk i Sverige. Och här har vi en intressant liten knixighet. Ofta talar man om det svenska djurskyddet som är så fantastiskt. Och det är väl fint att vi har fin djurhållning i Sverige och inte packar in 200 grisar i en stålbur. Men det man måste komma ihåg också, att om man blir för byråkratiskt nitisk med hur bönderna ska sköta sina djur, så att det kostar för mycket, då konkurreras svenska bönder ut av utländska bönder. Och då blir det ingen fin djurhållning, för att vi har ingen djurhållning alls i Sverige. Sånt här tycks inte miljöpartister och andra tro på. Och det finns alltid följdeffekter av alla politiska beslut, det ska man komma ihåg. Följdeffekter som inte är direkt uppenbara, men som blir uppenbara i andra och tredje led. Jag tror knappt det går att bygga en lagård i Sverige idag. Nej, det finns väldigt mycket krav på dina lagar där, det skulle du veta. Ja, och så kommer de här då unga flickorna från Jordbruksverket och gör inspektioner och har synpunkter. Det finns tydligen regler bland annat som reglerar hur höga de här, jag vet inte vad det heter, krubborna som kossorna äter ur. Det måste vara en viss minimihöjd så inte kossorna får ont i nacken när de böjer sig ner och äter i kö. Därför att vi vet ju alla vi vet ju alla att ute i naturen så serveras höet på en viss höjd. Ja, självklart. Den naturliga ordningen, minst 93 cm krubbhöjd. Nej, och den här typen av byråkratisk överiver resulterar ju naturligtvis i att bönderna slås ut. Och då blir det ju inte så fint djurhållning, eftersom vi inte har någon djurhållning i Sverige, utan vi får in, så som Wildräng noterar, antibiotika indränkta djur på import. Jag tycker det är ganska intressant det här med det här danska köttet nu som sägs vara så dåligt, och det sprids bilder över hur vissa danskar behandlar sina djur och sådär. Som säger stålburar och travade på varandra. Men det här är ju någonting som konsumenter reagerar på och helt enkelt bojkottar den här typen av kött, och vissa handlare har bojkottat det också. Det visar ju att det funkar. Ja, det är de flesta säger men bojkott är bra, men det duger inte. Det är inte tillräckligt många som gör det. Men det handlar ju om att man tycker att folk har fel värderingar snarare än någonting annat. Men jag tycker inte heller om dansk fulgris, men du ska vara sån.
Men det finns ju de som inte bryr sig också. Och tyvärr så finns det inget tvång på att bry sig om det här. Men det vill man naturligtvis införa, tvång på att bry sig om allting. Men ja, nej, det, vi kan ju garanterat räkna med att följdeffekter om, nu kommer inte Feministiskt initiativ någonsin få svinga statsbudgeten, men skulle de få det, ja, då skulle vi kunna säga tack och hej till den svenska nuvarande svenska samhället. Då skulle de bli utslängda. De kanske inte får svinga den själva, men de påverkar ju naturligtvis med sina... Ja, självklart. Miljöpartiet om några kommer ju få hitta på väldigt mycket dumheter i utbyte mot att de stödjer den kommande röd, grön, brun, rosa regering. Ja. Jag noterar att vi har myntat ett nytt ord här. Dansk fulgris. Det är inte så nytt faktiskt, men okej, vi behåller det ordet. Jag har aldrig talat om det. Fulöl har jag talat om från den här gamla reklamen som gick för. Dansk fulgris, det är en sån som är uppfödd på en halv kvadratmeter som är fullproppad med antibiotika, avklippt svans och lever ett miserabelt liv, och sen är det någon otänksam rackare som beslutar sig för att köpa den och äta den. Usch. Nej, ingen dansk fulgris. Nej. Nå, för att avsluta om fi och det här med att manligt kodade yrken, gruvbrytning i det här fallet. Det jag undrar lite är, kön är ju en social konstruktion. Jo, det är absolut. Så om gruvdrift är manligt kodat och barnomsorg, vård och trygga hem är kvinnligt kodade, då är det bara att kvinnor slutar vara kvinnliga så att säga och anpassar sin könsroll och börjar skita i barnomsorg, vård och går ner i gruvan istället. Jag tycker absolut. Jag förstår inte riktigt. De här människorna motsäger sig själva hela tiden. För att de vill hävda att kön inte existerar eller är en social konstruktion. Och samtidigt så försöker de dra på könsparalleller och säger det blir synd om kvinnorna. Ja, men då får kvinnorna bli män då. Det är inte svårare än så. Ja, bara klippa håret kort och klä sig i byxor och slips. Där är FI långt före resten. Nej, kvinnor i slips. Nej. Mm. Hade vi något och vi skulle ta upp om EU? Ja, vi har ju fått en ny president. Jag har med det redan. Ja, eller det är på gång. Det är väl i princip klart. Han seglar väl igenom det sista steget. Det klappade klart det. Ja, den där demokratiska processen som det heter. Just det. Fast vi får ju inte välja den här vår president själv naturligtvis. Utan det gör ju EU-kommissionen åt oss. Alltså alla dessa EU-organisationer som jag inte har koll på. Ja, men då ska jag tala om för dig, hänga ihop det. Lyssna nu noga. Vad ska vi se här? Jo, vi har ju till exempel, det finns ju flera olika presidenter. Till exempel finns det presidentet för Europarådet, Herman van Rompuy. Presidenten för Europeiska kommissionen, och det är den nu som den här Juncker ersätter, den här Barroso. Den gamla kommunisten, ja. Ja, det är de väl allihopa mer eller mindre. Jo, enda skillnaden, Barroso var väldigt uttalad kommunist en gång i tiden. Ja, sen har vi presidenten för, ska vi se, Europarådet tror den heter, som är presidenten för Europeiska parlamentet. Så det är minst fyra olika presidenter. Och det uppstår ju naturligtvis frågan vem som är den mäktigaste av dem. I Bibeln står det att den som är störst, han var de andra tjänare. Men det så funkar det inte riktigt här. Utan här står det att vilken som är den viktigaste presidenten har varit en fråga under många år. Det är nämligen två stycken speciellt som strider med varandra. Det är Europarådet och kommissionen då. Båda två dyker upp på internationella toppmöten. Och kommissionens president har flyttat fram positionerna, för sedan år 2010 så har han börjat hålla såna här State of the Union-tal. Men det här är ju bara palatskonspirationer. Ja, det är ju svårt att få till någonting annat. Ja, den här Jean-Claude Juncker då. Ja, just det. Gammal favorit. Det är den vi får nu här och... som sagt, det är alltså EU-kommissionen som har valt. Och EU-kommissionen består av en person från varje land i EU. Eller varje stat ska jag säga.
Och i Sverige företräds ju då den här fantastiska Cecilia Malmström. Hon som skickar alla Europas banktransaktioner till USA i kopia. Så hon vet vad som pågår. Jag jobbade hårt för det där i många år. Det stiger igenom. Så det är hon som väljer vår president. Och låt mig läsa några citat från den här figuren, Juncker. When it becomes serious, you have to lie. När det blir allvar så måste du ljuga. Det var den första. Förtroendeingivande. Mm, 2011. Och sen sa han, om det är ett ja så säger vi fortsätter. Om det är ett nej, nej inte så här. Om det är ja så säger vi, då kör vi. Och om det är nej så säger vi fortsätter. Om den här konstitutionsomröstningen 2005. Ja just det, EU-konstitutionen som man skulle rösta på tills man röstade rätt. Just det, om folk röstar ja, då kör vi på. Om säger de nej så säger vi fortsätter. Fortsätter att rösta alltså? Ja, vi fortsätter att köra på. Jaha, okej. Ja. Eller någonting. En symbolisk omröstning. Ja. Och sen så sa han, jag är redo att bli förolämpad för att vara otillräckligt demokratisk. Men jag vill vara allvarlig. Jag förespråkar mörka, hemliga debatter. Ja, okej. Okay. Utöver att den här killen verkar ha en särskild. Jag tror att översättningarna från vad kan det vara, från franska till engelska till svenska gör att språkbruket blir helt obegripligt. Ja, det blir helt obegripligt. Men det är i alla fall någon typ av totalitarism att förespråka. Ja, man ska ljuga och man ska göra allting i hemlighet. Det har de ju varit öppna med ett par gånger, att de tycker att, särskilt under EU-krisen, att de tyckte det var för mycket all offentlig debatt. Det blev så svårt och de ville helst föra debatten i slutna rum och sen säga vad som händer utan att vi får insyn. Ja, men det är väl som Reinfeldt som säger att alla tjänar på om debatten lägger sig. Har de sagt det? Ja, visst. Alla tjänar på om debatten lägger sig. Här, jag får bara försöka en sista här. Vi bestämmer någonting, beslutar någonting och så låter vi det ligga ett tag och vi väntar och ser vad som händer. Om ingen bråkar, eftersom de flesta människor förstår inte vad vi har beslutat, så fortsätter vi steg för steg tills det inte finns någon väg tillbaka. Det här är din nya president, Hans. Jag gratulerar. Ja, jag känner mig högt ärad. Bara... Ska han få en fin mantel och en krona och en spira också? Ja då. Det var bara Ungern och Storbritannien som röstade emot. Britterna har ju sagt att om Juncker blev president så kommer det påskynda en eventuell beslut om britterna ska rösta sig ur unionen. Jag ser faktiskt fram emot det här. Det kan bli jätteroligt. Det var jättebra faktiskt. Tänk om det skulle hända. Det skulle vara enormt komiskt. Då så. Vi sa att vi skulle prata om klyftor idag. Jag tänkte att vi kunde ta och kolla lite kort på världsekonomin, lite för att förstå vad vi är i för läge. Bara för att det är kul att kolla på världsekonomin. Den är ju notoriskt underhållande. Men jag tänkte dra några snabba fakta om världsekonomin. Ska vi se vad vi tycker om det hela. Japan är en favorit. Japan har nu lyckats med stordådet att ha sjunkande löner och stigande inflation. För de ville få igång på ekonomin, så de tryckte ut, de skulle dubbla penningmängden och ja, så vidare. Ja, det där funkar ju varje gång. Ja, sjunkande löner, stigande inflation, det kan ju inte vara riktigt roligt alltså. Du får mindre betalt varje månad och saker kostar mer och mer. Men det är tydligen framsteg. Ja, men det är så man får igång ekonomin tydligen. Vi får ju se hur länge det håller. Den typen av nedåtgående spiraler brukar eskalera väldigt fort när de väl tar fart. Kan få hyperinflation. Ja, i värsta fall så kan de ju det. Det kommer ju inte över natt, men fortsätter de i den här riktningen så, framförallt det där med sjunkande löner tycks ju betyda att de, trots att de trycker ut mer pengar, så lyckas inte ens den nominella produktionen i nominella mått stiga. Det betyder alltså att ekonomin krymper medan du trycker ut mer pengar. Du får motsatt effekt på det. Och det här är ju någonting som ofta glöms bort utanför Österrikes kretsar, att när man trycker nya pengar, vem får dessa pengar? Ja, det är ju inte folket på gatan och pensionärerna, utan det är naturligtvis storfinansen som vanligt. Ja, Japan är känt för att ha så kallade zombie banks, det vill säga banker som egentligen borde gå i konkurs men som lever på
tillskott och låga räntor från Bank of Japan hela tiden. Så det är väl de som får pengarna som vanligt. Sydeuropa, de har som kollar lite på räntor och sånt där, aktiekurser och räntor och sånt, noterat. Det är nästan lika billigt för Italien och Spanien att låna som för USA. Inte riktigt lika billigt som för Tyskland, men det är, räntorna har gått ner nog ohyggligt. Och det här är trots att de är precis lika kursfärdiga i de här länderna som de var för 2-3 år sedan. Men det har alla glömt nu. Eller rättare sagt, Europeiska centralbanken har lovat att köpa så många det behövs för att hålla ner räntorna. Ja, precis. Och det är det som håller ner räntorna. Ja. Det är en förväntan om att det här kommer fortsätta ske. Det här är det, inte om att finns... det är solventa länder som är goda låntagare. Nej. Så att där på sydfronten är inte ett nytt. USA hade ett negativ så kallad BNP-tillväxt och alla skyller på vädret. Det här har blivit jättepoppis att skylla på vädret. Jag tycker varje vinter så gör man det nu. Ja, men det gjorde man i Sovjet också. Ja. Kina. Hade det varit jordbruket som hade gått åt peppan så kan jag förstå om man hade skyllt på vädret om det nu hade varit en ovanligt dålig väder. Men ja, industriproduktionen, nej, det var vädret. Det var vädret. Folk satt hemma och ville inte köpa saker. Ja, det här måste vara det ultimata tecknet på att kommunismen har tagit över fullständigt. När man börjar skylla på vädret. Ja, det är som att om vädret är dåligt så köper vi ingenting alls. Snarare är det så att om vädret är dåligt så köper vi en utlandssemester istället för en skidresa. Eller vad det nu må vara. Men det är ju inte så att... Jag menar, visst påverkas inköpsmönster eller vad det nu kallas, konsumtionsmönsterna av vädret. Men den totala produktionen sjunker inte nödvändigtvis för att vädret är dåligt. Och sen, vädret är dåligt varje år. Det kallas vinter. Har de glömt det här? Ingenting köps på vintern, det vet du väl. Ingen går i affärerna på vintern. Nej, det finns inga affärer på vintern. Nej, så att... Vad var det? Minus 3,9% BNP eller något sånt där. Det var en helt vansinnigt tapp. Ja, sen misstänk att det finns så mycket justeringsfaktorer i de där siffrorna så det går inte att säga vad som är vad. Nej, det är fullt med att de tidigare hade stulit massa siffror från framtiden och sen lämnat tillbaka dem nu eller vad det nu de gör. Ja, sen är det ju nonsens det här med BNP överhuvudtaget. Det spelar ingen roll om det går upp eller ner lite grann. När jag själv jobbade i finansen så tyckte jag det var så roligt det där. Folk satt där och väntade på de här statliga rapporterna. Och siffrorna upp eller ner, hit eller dit. Då ska man handla på det där då. Det är en oerhört intressant bransch överhuvudtaget. För det finns massa sådana här märkliga begrepp och grejer som låter så sofistikerade. Ska vi ta? Visa nu att du är en duktig finansman. Ja, man talar till exempel om när alla aktier blir väldigt dyra i förhållande till intjäningen. Så kan man ställa frågan, ja men... Och då räknar man på multiplarna, P-tal och sådana saker. Va? Och så blir de större, de blir högre då, ju dyrare aktierna blir. Ja, men varför ökar multiplarna? Ja, det är multipel expansion. Jaha. Jaha. Okej. Och den här mytiska multipel expansionen förklarar då varför aktierna plötsligt är dyra? Multipel expansionen förklarar att... Multiplarna växer och det gör de därför att multiplarna växer. Men det låter som att det är lite troll som springer in och rycker i siffrorna och expanderar multiplarna. Ja, och sen så det här med påskeffekten talar man ibland också om. När siffrorna framåt våren blir riktigt dåliga för vissa företag av någon anledning. Ja, då beror det på vilken månad som påsken hamnade i det här året. För folk är lediga en dag extra den månaden då. Eller var det två kanske. Påskeffekten. Vädret, påskeffekten. Multipel expansion. Ja. Ja, att man ens bemöder sig med att räkna på det här. Nåväl. Eftersom vi ska prata om klyftor så kommer vi naturligtvis nämna den nya superstar, rockstar ekonomen Thomas Piketty. Som vi har nämnt flera gånger förut. Han som skrev Kapital i 21 århundradet tror jag blir den svenska titeln. En uppföljare på Karl Marx, Das Kapital. Jag har väntat på del två länge. Ja, folks behandling av den här franska ekonomen är ganska bizarr.
Till och med folk som borde veta bättre skriver såna radikala dumheter. Det var någon borgerlig eller krönikör som skrev att ja, Thomas Piketty är en briljant ekonom, men han leder oss fel. Och i samma artikel lyckas han ta upp att Piketty har fuskat med data, och Piketty vet inte vad han talar om, och Piketty drar ganska konstiga. Men man måste fortfarande säga att han är en briljant ekonom, för att det har han förtjänat, jag vet inte. Ja, för alla andra säger att han är en briljant ekonom. Måste man säga att han är en briljant ekonom? Ja, man måste ju sjunga lovsång om alla andra har gjort det. Det blir sånt där epitet, det bara hänger på. När man säger Piketty måste man säga stjärnekonom. Det är ungefär som man läser om Telebolag eller Ericsson. Telekomjätten ska det alltid heta. Ah. Det står aldrig bara Ericsson, det står alltid Telekomjätten Ericsson. Stjärnekonomen Piketty. Ja, certifierad stjärnekonom. Har du ett epitet, Hans? Om jag har ett epitet? Nej, jag har inte det. Jag hoppas jag inte har det i alla fall. Ja, nåväl. Oh, nej, det man kan säga om Piketty är naturligtvis att de av oss som har läst Marx, jag har faktiskt läst lite Marx, och jag har även läst Böhm-Bawerk, hans historiska massaker av Marx. Och sen finns det, för att jag läste det där, och sen debatterade man på internet om varför Marx hade fel, för man var ung och dum och trodde att marxister faktiskt ville lära sig någonting. Och då tar de alltid upp, det finns en herre som heter Hilferding, som kritiserade Böhm-Bawerks kritik av Marx. Och då gick man naturligtvis och försökte läsa denna Hilferding. Och det är lite roligt, för att hans kritik av Böhm-Bawerk består i princip av nej, nej, du ser saker på fel sätt. Jag tycker att om du ser det så här så stämmer Marx teorier. Och då har Bawerk så här väldigt noggrant massakrerat de här teorierna på ekonomisk basis. Med, förklarat att eftersom kapital ger sån här avkastning och lönerna fungerar så här och det här fungerar så här, resultatet blir att Marx har fel. Men då säger den här Hilferding, nej, nej, men du ser kapitalet på fel sätt. Du måste se kapitalet ur en social synvinkel. Mm-hmm. Och det är lite likadant när folk pratar om Piketty. Säger, ja, ja, nej, men Piketty har ju fel och fungerar sätt. Men ni ser ju det på fel sätt. Det är ju, han tänker på ett helt annat sätt än ni. Därför kan han ju ha rätt samtidigt som han har fel. Det är av den typen argumenten för Piketty går nu. Mm. Vilket ju gör att, ja, han är väl kanske vår tids Marx i någon miniversion. Och han har väl ungefär lika fel. Han försvaras på samma sätt som Marx försvaras när han var överbevisad. Det finns faktiskt en väldigt bra artikel. Vi har översatt den till svenska. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Men det är en Hoppe-artikel. Som där han talar om Marx. Och i princip säger att det finns en del grejer där i Marx resonemang då som är riktiga. Att det finns... Ja. Han beskriver lite historiken med slaveri och alltså historiens utveckling, va? Slaveri och feudalism och det här. Men felet blir sen när han kommer då till kapitalismen och beskriver den som en ytterligare form av slaveri. Han postulerar att proletariatets diktatur är det nästa steget i den här utvecklingen. Men det är faktiskt en ganska bra artikel om Marx av Hoppe. Jag rekommenderar den. Finns översatt. Mm. Ni vet inte vad den heter, men det är bara att söka. Vår sida. För jag känner det viktigt att påpeka att mycket av Marx historiesyn kom från Hegel. Ja. Och nu ska vi viga ett avsnitt. Vi ska viga ett avsnitt åt honom i framtiden här också. Mm. Nåväl. Jag skrev ju en artikel nyligen som jag tänkte ta lite av dagens resonemang från. Hoppas det är okej. Okay. Ja. Ja. Apropå ekonomiska klyftor. Och just för den här artikeln så valde jag faktiskt att utgå till viss del från, det fanns en förare som heter Rawls. Han hade ett, John Rawls tror han hette, en amerikan. Han hade ett rättviseteorem. En del av det här sa att ekonomiska klyftor är bara acceptabla i den utsträckning som då hjälper de som har det sämst. Mm. Det här håller vi kanske inte nödvändigtvis med om. Men det är en ganska intressant utgångspunkt för att kritisera vänstern. För att vänstern argumenterar ofta saker som inte ens uppfyller det här. Det vill säga, de argumenterar för lösningar
där de vill bekämpa klyftor trots att det gör det sämre för de som är på botten. Och, men det kan ju vara lite intressant att kolla på. Just, de brukar kallas de fattigaste 10%, kallas de nu i debatten. Jag tror att Piketty använder den termen också. Och det är någon form av slagord, de här de fattigaste 10%. Man väljer inte de fattigaste 5, inte de fattigaste 15, utan alltid de fattigaste 10. Ja, det är för att det är en percentil, eller ett standardmått på någonting. Men vi skulle kunna kolla lite på vilka är dessa människor, varför är de fattigaste 10% och vad kan man göra för det? Om det nu är så att man faktiskt vill göra någonting åt det. Mm. Ja, vad säger du Klaus? Vilka tror du är de fattigaste 10% i samhället? Jag skulle säga att det är ungdomar, folk som letar sig, som fått sitt första jobb, folk som kanske inte kan språket. Folk som har väldigt lite arbetserfarenhet överhuvudtaget. Mm. Alltså att gå till skolan är en sak och läsa utbildningar, men ofta är det ju med arbetserfarenhet som man ökar sitt värde på arbetsmarknaden. Ja, jag kan ju lägga till möjligtvis sjukskrivna eller deltidssjukskrivna har väl troligtvis inte jättelyxigt heller. Folk som av någon anledning har mindre förmåga att arbeta och så vidare. Mm. Och då är ju frågan, säg att man sitter i den här kategorin, vad behöver man då? Om man är, vi kan börja med det mest uppenbara, de arbetslösa som på ett eller annat sätt idag lever på bidrag. Vad behöver en arbetslös? Jag skulle vilja hävda att en arbetslös behöver få ett jobb i absolut första ledet. Absolut. Och vad den här jobbet betalar är sekundärt, så länge det betalar någonting. För att har man ett jobb så kan man ta sig vidare till nästa jobb och så vidare. Men får du aldrig något jobb så kommer du aldrig ens in på arbetsmarknaden. Nej, Jeffrey Tucker skrev en ganska intressant sak här för några år sedan. Som jag tycker är väldigt bra just när det gäller arbetslösheten. Se bara till att komma in någonstans. Om du inte får något jobb så erbjuder du att jobba gratis. Bara så att du får erfarenheten och att du får ett liksom, vitsord. Mm. Lika väl som du kan gå och drälla på en statlig utbildning. Så kallad utbildning. Så är det bättre att du sitter faktiskt på en riktig arbetsplats och skaffar en riktig erfarenhet. Ja, i dagsläget så är det så. Det här ska ju sägas, det här är ju lite principen omväg man måste ta på grund av minimilöner och kollektivavtal. För att allt arbete är värt någonting. Det är fullt möjligt att det arbete man kan utföra om man är outbildad eller vad man nu må vara inte är värt särskilt mycket. Men enda anledningen att någon skulle behöva jobba gratis är ju egentligen för att man inte får betala så lite som arbetet initialt är värt. Nej. Så där är väl min första poäng att det är som om man vill göra någonting för de fattigaste 10%, så en stor del av dessa kommer vara arbetslösa. Det absolut första man ska göra är att ta bort alla artificiella hinder som hindrar dem från att få jobb. Mm. Men det är ju aldrig någon som talar om. Det är aldrig någon som pratar om, okej, men vi skrotar kollektivavtalen då. Vi tar bort minimilönerna. Ska man prata realpolitik så har väl den så kallade alliansen gjort någon enstaka hugg åt det här. De har minskat arbetsgivaravgiften för ungdomar till exempel. Och det är väl en liten förbättring. Sen tycker jag att de kan ta och minska den för alla och vara konsekventa i frågan. Ja, alltså, men problemet med de här, när du minskar det för en viss grupp, det är att du får såna här konstiga randeffekter, om man ska kalla det. Vad händer i gränsen mellan den lägre och den normala då? Ja, när du slutar vara ungdom, menar du? Då är du fast igen i ett, liksom, nästa klyfta, eller ja, nästa tröskel då. Mm. Så att det blir ju knepigt. En annan sak som jag tycker man ska komma ihåg när man pratar om de här klyftorna är att människor faktiskt också har olika preferenser. Alla kanske inte vill jobba 40 timmar i veckan. Vissa kanske vill, ja, vet jag, åta i trädgården eller gå i skogen eller ut och jaga eller någonting. Och då blir det en konsekvens av det att man kanske får lägre inkomst än andra och att det blir en klyfta här då. Men alla har faktiskt inte samma intresse av att jobba. Nej, och det är ju...
det finns ju någon form av dyrkan av lönarbete i vårt samhälle. Nästan alla är lönarbetare. Nästan ingen jobbar för sig själv. Ja, det finns egna företagare naturligtvis. Men majoriteten är ju inte egenföretagare, utan majoriteten är ju lönarbetare. Och det finns någon form av kultliknande dyrkan av den här 40-timmarsveckan. Sen ska man veta att de politiska förslagen, Miljöpartiet till exempel, kommer fram till att nej, det är dåligt. Vi tar 30-timmarsvecka istället, för de tror att de blir mer rätt då. Ja, det är väl som den här abortgränsen. Det finns en magisk gräns där. Ja, Miljöpartiet hävdar att den går vid 30 timmar. Och kommer då, skulle de lyckas lagstifta om 30 timmars vecka, då kommer de naturligtvis göra väldigt många som faktiskt ville jobba 40 timmar olyckliga. Och sen så kommer de aldrig få igenom det här, för att som sagt BNP och skatteintäkterna kommer minska med x antal 100 miljarder. Men de kan ju fortsätta lura i sig att de kommer få igenom det här någon gång. Mm. Nåväl. Utöver de här fattigaste 10%, utöver att få ett jobb, vad kan man tänka sig skulle hjälpa dem då? Det är ju så att värdet på allt arbete stiger ju högre kapitalisering vi får i samhället. Ju mer kapital vi får tillgängligt, desto mer kan man producera. Och nu finns det folk som säger, nej men då kommer ju robotarna ta över och göra allting. Men det stämmer inte. Det är den eviga robotdebatten här igen. Och vad som kommer hända är att automatiserad produktion, jag menar, en robot är ingenting annat än en maskin. Vi har gott om sådana när man tillverkar bilar, och det finns väldigt mycket sånt i tyngdindustrin. Somliga tror ju att snart kommer den industriella revolutionen. Snart kommer robotarna, då blir det industriell revolution. Alltså det finns ju, jag vet, det finns någon sverigedemokrat, Erik Almqvist, han pratar mycket om dessa robotar jämt, som staten ska satsa på robotar därför att det är framtiden. Robotar är framtiden. Jag tror att vi satsar på robotar precis så mycket som vi, som de som faktiskt betalar för dem känner att man kan tjäna på det. Jo, jag har läst ETC igen, förlåt. Nej, det var inte ETC, det är han som är chefredaktör för ETC. Han kom fram till att om vi ska ha robotar i framtiden, så måste det vara socialistiska robotar. Ja, men vänta nu, det där läste jag också. Slutklämmen var att för att få det här att funka så måste vi införa någon slags socialism, skrev han. Därför att det var nämligen så här att om du inför robotar, så då är det bara kapitalet som kommer tjäna pengar. För de som har robotarna, och arbetarna blir ju utan. Så här krävs alltså omfördelning från kapitalet, kapitalägarna, robotägarna, till de som sen blir utan jobb. Vad den här människan inte tycks förstå är allting i och för sig, men det jag verkligen inte tycks förstå, att en robot, en automatiserad maskin som gör någonting, är en form av kapital. Så han egentligen säger att det är bara kapitalisten som har kapital, och så kan vi inte ha det. Nej, för att arbetarna har ju inga robotar. Nej. Men om vi då tänker oss att visst, helt magiskt så bygger vi enorma mängder robotar som tar över nästan alla fabriksjobb. Ja, vad kommer hända då? Vi kan producera mer med mindre insatser. Det betyder att folk som tidigare jobbade i fabriker kan jobba med annat. Men de totala inkomsterna, den totala produktionen, det vill säga den totala volymen av saker som dessa ondskefulla kapitalister behöver sälja till befolkningen, kommer göra att priserna på allting kommer sjunka. Folk kommer ha råd med mer. Och då kan de betala varandra för att göra lite trevliga tjänster istället. Det låter ju inte så hemskt egentligen, tycker jag. Nej, men det är orättvist. Klyftorna, Hans. Ja, men sen ska man... Klyftorna, ja. Vad vänsterekonomer sällan förstår är att kapitalet konkurrerar mot varandra på precis samma sätt som arbetskraften konkurrerar mot varandra om jobben. Så konkurrerar kapitalet om produktionsmöjligheterna. Och det finns... ju mer kapital på marknaden, desto lägre blir avkastningen på kapital. Precis som ju fler arbetare på marknaden, desto lägre blir lönerna. Och det här innebär ju att ju mer kapital det finns, desto högre konkurrens blir det om just arbetskraften. Även om det handlar om robotar. Någon måste tillverka robotarna, någon måste serva robotarna, någon måste köra runt robotarna, någon måste ställa in robotarna och så vidare och så vidare. De måste mata robotarna, de måste prata med robotarna. kanske inte så mycket sånt, Klaus. Men konsekvensen av det hela är att ju mer automatisering vi har, desto mer produceras till desto mindre kostnad. Och det finns fortfarande saker som behöver göras.
Vi kommer aldrig uppnå ett 100% automatiserat samhälle, trots att den resursbaserade ekonomin naturligtvis bara är runt hörnet. LBE. Mm. Mm. Men för de fattigaste 10% gäller. Ju högre det generella, den totala kapitaliseringen i samhället är, desto mer kommer man betala för även lågkvalificerad jobb. Just för att arbetskraften blir inte... Det blir inte så att arbetskraften får mindre och mindre att göra, utan tvärtom, ju mer kapital vi har, desto mer betalt får arbetskraften för sitt jobb. Mm. Jag vet att det här är svårt att förstå för folk som inte har läst vettig ekonomi, men tyvärr så är det så, och sen kan vänstern säga vad de vill. Så produktivitetsökningar ökar allas löner. Mm. Och även de fattigaste 10%, förutsatt att de har ett jobb. Ja, alltså ett enkelt sätt att se, vi tänkte en grävmaskin. Den ersätter ju, ja, tyckte jag, 50 man med spadar minst. Ja, det räcker nog inte ens 100 man med spadar. Blir det 100 grävare arbetslösa då? Eller kan de syssla med någonting annat? Kan de syssla med att bygga bilar istället för att gräva gropar? Kan de syssla med att bygga mobiltelefoner? Ja, alltså, några kommer ju bygga grävmaskiner. Ja, några kommer bygga grävmaskiner, några kommer köra grävmaskiner. Och andra kommer kunna engagera sig i nästa nivå av teknologi och produktion. När vi frigör människor från en nivå, så att säga, om du förstår vad jag menar, nivå. Börjar med att frigöra folk från jordbruket, så frigör vi folk från fabriker, vi frigör folk från och så vidare. Så kan man sätta dem i, så kommer de efterfrågas på andra platser. Det kommer alltid efterfrågas folk som arbetar. Ja, och sen naturligtvis, om vi ska vara konsekventa, så finns det finns en liten grupp av människor, de är ytterst få, de är kanske någon procent av de 10 fattigaste procenten, som är totalt oförmögna att jobba på grund av att de har fysiska skador eller psykiska problem eller någonting annat som gör att de kan helt enkelt inte, även om man skulle sätta dem i absolut enklaste jobb, så skulle man inte kunna producera tillräckligt mycket för sitt eget uppehälle, så att säga. Det spelar ingen roll hur låg, om det finns ett jobb till deras lön, lönen räcker inte för att överleva. Men då ska vi komma ihåg att det finns även barn och gamla i vårt samhälle. Och de klarar sig ändå. Det är nämligen så att när det kommer till de här grupperna som inte klarar av att försörja sig själva, så har det alltid varit så att resten av samhället försörjer dem på ett eller annat sätt. Det var inte så att innan dagis och äldreboende så kastade vi ut barnen och de gamla på gatan för att dö. Och likadant, de här människorna kommer på ett eller annat sätt tas hand om av resten av samhället. Nu har vi massa program och dittan och dattan och staten ska göra hit och dit. Men de här människorna... Jag lärde känna en kvinna från Kenya som bodde i Sverige. Mm. Och hon kom hit och var då inte med i svenska sjukvårdssystemet. Hon hade ett antal allvarliga komplikationer. Medicinska, hon hade fel på ögat och struma och allt möjligt. Och hjärtat och ja. Och det blir då dyrt att betala för det där kontant om du inte har med systemet. Men vad hon gjorde var att de har naturligtvis då en grupp släktingar, vänner, kenyanska samhället här i Sverige. Så de går tillsammans då, så pytsar folk en tusenlapp eller någonting, eller vad de kan bidra med. Och sen så kunde hon då köpa sin. Och jag gav henne också en del pengar. Vänner som jag hade. Så kunde hon då köpa sin vård som hon behövde. Det kallas utmärkt. Det är också en form av försäkring. Det här är ju ett riktigt socialförsäkringssystem. Sånt man hade tidigare. Att man... ja, man gick samman i grupper, eller de grupper man redan var i, betalade man saker gemensamt. Och det är inget konstigt med det. Vad staten i alla fall gör, att den monopoliserar en marknad som redan finns. Och det gäller även för hjälp till de som är utsatta och de som är oförmögna att arbeta, och hjälp till fattiga och så vidare. Ja, och när den monopoliserar en marknad på det sättet, så förstör den samtidigt alla alternativ. På samma sätt som välfärdsstaten på det sättet förstör alla normala sociala mänskliga relationer när det gäller att ta hand om varandra. Det intressanta med välfärdsstaten är att den började uppstå precis i skiftet när det hade börjat uppstå så mycket privat välgörenhet, så det såg ut som att man
på sikt skulle kunna lösa allt det här på privat basis. Det uppstod ju en väldigt fin sak med borgerligheten. Det är, många tycker det är kul att narras med borgerligheten för att de är så om sig och kring sig och så noga med hur allting ser ut och de ska göra dittan och dattan och så vidare. Det är många filmer om sent 1800-tal så, där, så ska man narras lite med hur koketterandet bland borgerligheten och så vidare. Men mängden frivilliga organisationer som ägnade sig åt hjälp till gamla och fattiga och utsatta barn och sådär fullständigt exploderade på 1800-talet när man väl fick råd. Så de här problemen var på väg att lösas rent privat, men sen klev naturligtvis staten in och sa att ni gör fel, ni gör det inte tillräckligt fort och inte tillräckligt rätt, så vi tar över här. Ja, precis. Men så att åter ännu en gång till de här fattigaste 10%. Och de som absolut inte kan arbeta, de kommer självklart vara beroende av resten av världens välvilja, men det har de alltid varit och det går inte att förändra. Men de som är arbetsförmögna, de behöver ett jobb. Mm. Och någonting, en av de poänger som jag kom på när jag skrev den här artikeln, om vi ska jämföra lite, om vi tänker oss, jag brukar ta som exempel de här människorna som Göran Persson tyckte att det var bra att gömma för att slippa de arbetslöshetsstatistiken under sin tid. Förtidspensionerade unga människor som bara sa att nej, ni kommer aldrig kunna jobba här, ta förtidspension och sätt er på arslet och gör ingenting. Och det här såg som en välgärning då för att, ja, de då slapp jobba och så vidare. Det där var ju helt otroligt, alltså vad man sysslade med. Förtidspensionerade unga människor. De har inte några heller, jag tror uppåt 100 000 hann de med för att få ut dem i statistiken. Men om vi kollar på de här människorna, ja, det är alternativ A. Få ditt uppehälle betalt av staten resten av livet. Du blir seg och förslappad och har ingenting att göra och känner inte produktiv och kommer troligtvis må ännu sämre. Men ur ekonomisk synvinkel, du kommer aldrig ha några löneförhöjningar. Du kommer konstant leva på den nivå som har bestämts är minimum. Om du däremot hade fått ett jobb, även om det jobbet hade varit till och med sämre betalt än du får av staten initialt, så hade du garanterat inte legat på samma lön hela livet. Vilket betyder att även om du jobbar för mindre pengar nu än du hade fått gratis av staten, så kommer du på sikt tjäna på det. Just för att ingen ligger kvar på samma lön. Vilket gör att resonemanget om att man ska betala folk istället för att de hamnar i arbete, till och med om man betalar dem mer initialt, så på lång sikt så gör man dem skada. Mm. Visst, så. Det här är det väldigt sällan folk talar om. Och ja, de flesta samhällsproblem i dagens samhälle går att spåra till att vi betalar folk för att göra saker som leder till att de inte för ett produktivt liv. De ägnar sig en massa andra dumheter. Det finns väldigt många kriminella som lever på socialbidrag. Ja, men det här är ju lite grann staten i sin essens. Att den belönar sånt beteende som i ett friskt samhälle skulle diskrimineras. Den vänder på alla incitament. Ja. Och det är inte bara inom det här området. Det är ju inte så konstigt om man tänker efter. Staten skapar situationer och betalar för saker som på sätt som vi inte skulle göra det frivilligt. Alltså så skapar man onaturliga system. Om system var naturliga så skulle folk betala för dem frivilligt. Ja. Men det är ju just det att det måste betalas med skatter, för ingen skulle göra det på det här sättet om de inte var tvingade. Nej. Jag vet inte, ska vi prata lite kort om det här med sociala klyftor eller klasser kanske man kan kalla det för. Traditionellt har det varit då arbetarklassen och sen medelklass och borgerlighet och sen naturligtvis överklass. Är det här naturligt eller inte att det här uppstår? Ja, det är det väl egentligen. Det finns. Till viss del skulle jag nog säga att det är det. Människor har olika förmågor och det behöver inte vara dåligt det. Man kan vara stolt över det man gör, över det liv man lever, då. Människor man associerar sig med och trivas ganska bra. Jag har alltid undrat vad problemet är med att folk har lite olika välståndsnivå. Naturligtvis så är det inget kul att se om folk är utfattiga, men utfattiga är väldigt få som har varit i det här landet sen
40-50 år i alla fall. Folk kanske inte har haft det jättebra i alla skeden, men utfattiga är man inte i Sverige. Åk till Nigeria så kan du få se utfattig. Men det här framställs ju alltid som ett problem att det finns stora klyftor, klassklyftor pratar man om naturligtvis, att mellan medelklassen och överklassen och underklassen och så vidare. Men jag ser att det här är bara ett problem om det finns någon form av systematisk orättvisa. Och det gör det ju ibland naturligtvis. Saker som korporatism till exempel, främjandet av storföretag eller då är det ju främjandet av kapitalet. Det är naturligtvis på arbetarklassens bekostnad och det är ju ett problem. Men och det här nu pratar vi kanske sociala olikheter då, eller pratar vi ekonomiska, men i vilket fall som helst, jag tycker att en sak man ska fundera på också är att det är en ganska närsynt syn av det här om vi bara tittar på Sverige. Varför ska vi bara jämföra oss med de som råkar bo innanför samma streck, artificiella streck på kartan som vi? Varför ska vi inte hjälpa alla finnar som har det sämre än oss? Norrmännen har det ju bättre än oss, men finnarna kanske. Danskarna, gå ännu längre bort, grekerna, afrikanerna. Ja, ska man vara sån så är ju svensk underklass är ju internationell överklass. Ja, absolut. Och det är ju ingen som vill prata om heller, att skulle vi göra en utjämning i världen över, om vi verkligen tror på total utjämning och global kommunism, då måste vi kommer allas välstånd i Sverige minskas, även de fattigaste 10%, för att nästan alla pengar kommer gå till resten av världen. Men, och det är väl här jag kan kliva ifrån hela det här rättvisetänket och säga att, men är det verkligen så att omfördelning är någon rättvisa alls? Rättvisa för vem? Och vilken nytta gör det? Ja, du tar en människas tillgång och ger till en annan människa. Den mottagande människan, blir han lyckligare? Nej, i de fall som man är där svältgränsen, ja. Men i alla andra fall, på lång sikt, tveksamt. Om vi kollar på sånt här som u-landshjälp som har visat sig vara notoriskt hopplöst, för att det hjälper inte. Vi ger massa pengar till framförallt Afrika då, har vi gjort det i många decennier här i Sverige, SIDA och så vidare. Men det hjälper ju inte. Det hjälper på väldigt kort sikt och så saboterar det ekonomin för dem där nere så att de på lång sikt inte blir duggrikare. Och här kan vi prata om det där med att cementera, cementera utanförskapet. Mm-hmm. Men snarare så att om du har en politik som går ut på att du ska ösa pengar på de som har det sämre ställt, så förstör du också många drivkrafter och möjligheter för dem att ta sig därifrån, och det går inte att förneka. Sen är det naturligtvis ondskefullt att säga så. Jag säger det ju bara för att jag är en ondskefull kapitalist, men ändå. Absolut. Så att, nej, klyftor finns och det kommer nog alltid finnas. Och så länge som folk har möjlighet att göra det bästa av sin egen situation, så ser jag inte riktigt varför vi ska sitta och argumentera emot. Det är lite som att fäkta mot verkligheten. Hets mot verkligheten, som Joakim säger. Hets mot verkligheten, ja. Nej, så att, det var väl det vi hade att säga om klyftor, tror jag. Eller har vi något att tillägga? Nej, man kan bara sammanfatta att samhället är dynamiskt. Folk är inte alltid bland de här så kallade 10 fattigaste procenten, utan låter man dem jobba så kan de röra sig både uppåt och neråt i olika tillfällen. Vad som är rättvist är ju en högst subjektiv fråga. Jag tycker att det är rättvist att man får behålla det man har jobbat för. Alla tycker att det är rättvist att man tar från någon och ger till någon annan. Jag tycker det är en ganska pervers form av rättvisa. Och är man så fixerad vid det här med välstånd överhuvudtaget, då bör man förstå lite grundläggande ekonomi först innan man börjar klampa runt i saker och ting. Därför att om du börjar ta ifrån folk deras kapital, så kommer det snart inte bli något kapital att producera välstånd med. Så att kan vi inte liksom bara sluta tjata om klyftorna.
Jag är så fruktansvärt trött på klyftor. Jo, det... Utom den trevliga formen av klyftor, men det kan vi ta. Vi behöver inte prata i det här programmet då. Nu får vi ta den statliga podcasten där sånt... Ja, sånt ja. Nej, det var väl kanske allt vi hade att säga idag. Och kom nu ihåg att gå och läs kapitel 8 i Omnipotent Government, så kommer en ny läsrekommendation i nästa avsnitt. Nu ska vi minsann rekommendera varenda kapitel Mises någonsin har skrivit vad det lider. Men nej, det finns mycket guld man kan vaska ur Mises skrifter. Och många av dem är sådana att man faktiskt kan läsa enstaka kapitel. Kanske inte alla kapitel, en del hänger ihop där. Men i vissa av hans böcker kan man faktiskt läsa enstaka kapitel med ganska god behållning utan att behövt läsa det som var innan. Alltså det som fascinerar med Mises är att man tycker man har gjort liksom någon smart insikt eller någonting ibland. Man skriver någon text eller någonting. Nu har jag kommit på det här. Och sen läser man inom några månader, en halvår senare, att har Mises sagt samma grej, eller ännu smartare då naturligtvis. Självklart. Så det är fruktansvärt, han är fruktansvärt tröttsam på det sättet. Det är inte mycket man kommer på själv som man inte redan har sagt. Särskilt i boken Socialism finns det mycket guldkorn. Jag tror jag ska vaska fram någonting till nästa avsnitt. Ja, den är fin. Ja, var det allt för oss eller? Jag börjar vakna och du börjar somna. Ja. Ja, så det blir i den geografiskt utmanade studion. Era globalister i eten. Ja, nej, vi får sluta sitta och garva. Okay. Ja, vi kan avsluta med tack till publiken. Tack till Svenska Mises-institutet. Tack till teknikern och tack till en av våra kommentatorer som numera fungerar som faktakoll efter varje avsnitt, vilket vi tycker är väldigt trevligt. Att någon sitter och gräver upp alla ställen där vi eventuellt har sagt fel eller vinklat fel. Ja. Ibland så har han rätt, ibland så har han fel. Ja, ja. Vi har vakna lyssnare och det är väldigt roligt. Vi får hålla oss på tårna. Kommer inte undan med vad som helst. Precis. Åh! Det var avsnitt 24 det. Sveriges mest intelligenta lyssnarkrets. Det tror vi på. Man ska smickra lyssnarna. Ja. Bra, vi tackar för oss. Ja, tack och hej. Hej.